Just text you. Turn your phone over. When it's all over, don't set on the gas. Text go to your screen. Buddy, I mean that. I wish we never fucked, and I mean that. Okay. Ah, sorry. Jag bestämmer det. Ja, vi prövar. Och så blir det en pina med tunga. Nej, vi prövar oss lite fram. Jag plejer att hooka. Kanske som 30 sekunder för jag vinner med sång. Ja, okay. Jag är som gränsen där. Alltså. Kör oss. Okej. Okay. Då gör vi det som när flera gör. Okej, tack. Fint, fint. Åh, det var fort. Oj, har du tör i henne? Vet du att gråta? Jag vet inte. Jag tycker bara föreställer det då. Det var bara, jag tror att eller leken eller något. Jag vet inte vad föreställer. Okej, då var färdig med. Eller, vad var det? Jag tycker jag har en tagning, men jag bara hyllde. Va? Är det tjejpinsak? Du er jævlig dejlig, Isak. Du er jævlig dejlig, Isak. Skinny tie and a cup type. You going to make it. Walk around naked. I might just touch you. Turn your phone over. That's all. Don't set up. Text going to be Nej, men du är inte så vanligt. Jag vet inte.